Inte live. Jag har två stycken nu som har valt. Här står jag. Ja, alltså. Det kan vara en lång grej. Där jag lämnar den i. Nej, det är på andra sidan. Nu ser vi tolv. Nej, men då går vi. Det ser ut som en spärrballong. Ja, det är synd. Och syrran har varit 3 veckor och så börjar hon känna. Men när ska den här föds? Ja, så det blir nog inga. Oj, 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 det blev ju soligt för den här diktatorien. Det är ju soligt. Vi får inte tära dig sådär. Prinsessan på arken. Ja, men du ställer dem som du ställer till. De är så du ställer dem som du ställer till. Jo, jag brukar göra det. Bara säga, hej då, ha det bra. Nej, inga saker i vägen. Ja, men eller hur än det här? Men alltså, han är ju bara...
Nej, man vill inte betala någon underhåll. Han är ju smart. Men jag tror nästa gång. Men jag tror inte att det är han. Han är glad. Sen är det tid. Men nu kan du gå. Nej, jag tror att det är det ni betyder. Ja. Nej, vidare. När jag lyfte upp honom under magen, det har ju varit rock hard. Ja. Jo, alltså riktigt starkt. Jag måste se namn. Skulle jag ha tagit mig med vikarien? Jag får säga vikar. Nu är vikarna. Men du måste börja bort. Junior. Men är det väl med men jag funderar om jag skulle ta det med. Men det måste vara. Hitta ett sätt. Eikö rampen olisi pitänyt olla tehdä? Eikö se on valinta? Om det inte blir god. Sen hämtade jag två syskon, så där är de två. Vilken hälsa. Ja, de är ju som lite roligare där under. Ja, men jag såg det. Ja, det var som en liten. Ja, det var. Jag får och skulle hämta in. Det var frågan när jag kom dit, för jag kunde inte välja om jag fick ta båda. Och då fick jag det. För det var precis en som från Israel som inte kunde komma. På grund av coronan så kunde inte hon resa. Vad fint. Ja, men då tar jag två.
gjorde vi ett försök att få ut pengar på banken där. Det var simpelt. Spännande. Alltså vet du vad jag har gjort? Anna? Nej, Linnea. Vi hade hundarna på baksidan en dag. Och så ser jag en av mina hundar springa förbi där ute. Jag bara, satan, det är öppet någonstans. Jag bara, hallå! Ropade jag. Det var din man som var ute och gick med en hund. Och den andra hunden. Jag bara, åh nej, vad pinsamt. Jag bara, hallå! Det var, jag var så säker på att det var min som hade stått. Ja, min staff har ju, han mät ju igår och spelade fotboll. Han. Ja, vilken duktig pojke. Två matcher har han spelat. Ingen har vet om det. Nej, nej, men då. Men det finns ju kaffe här. Nej, men hur mycket som helst. Vad är det? Vill du ha mjölk? Vill du ha chokladboll? Det är mycket mindre hundar idag än de andra dagarna. Det var mest igår. Har du kaffe eller vill du ha kaffe? Nej. Det är alldeles bra. Säg till om det. Kissnödig. Det kan jag inte göra. Jag har inga tomma flaskor. Vi kan åka tåg. Du är helig. Det hade varit riktigt bra för mig.
Det du säger med varvarna. Vad säger du? Ja, Arne, det gjorde det. Men kolla, grattis. Det gick bra. Han är finalen. Halleluja. Nej, du. Jag har ju själv satt mig den här skolan. Ja. Ja, det är roligt att leva, fy fan. Jag har haft det som har dåligt. Allting. Jag tycker han gick bra. Gick han dåligt, Eddie? Nej. Gick han inte bara? Jo, han fick väldigt god. Jag är glad han håller sig sakta, liksom lite så här. Champion fick också en god. Nej, men vi är inte med på den här fighten som står Eddie. Ja, ja. Vad fan inte kallar på mig då? Men det är ju ingen tröst. Nej, men jag tänkte bara, det är som en sol. Ja, ja. Men du, han var ju... Vänta, mörk på.
men ja, är det någon vits med adelsklass? Ja, det är det. Det handlar inte om det, det handlar om tydlighet. Ja. Är det din? Nu håller vi på Håkan. Håkan, kom igen. En, sju. Han är så duktig. Han går så fint. Någon krog de har. Har de någon hamburgare? Jag vet inte, men det tar vi sen. Inte nu, mitt i allt. Hulda, är du kvar? Hulda, lever du? Hon sover. Det blir värre god, jag orkar inte. Allt var ju bra med. Ja, jag såg det så mycket. Så dåligt på kritiken. Det enda var att han kunde röra sig lite. Bra huvud, maskulin, utmärkt uttryck, utmärkt hals, goda proportioner, bra bröst, goda vinter. Kunde ha något bättre drive. Ja, ja, precis. Det var som det enda dåliga. Ja. Eller dåliga, men... Ja, ja. Hur går det, Håkan? Hur går det? Vann han med? Nej, då, inte det. Men tyvärr. Kritiken. Oplacerad. Ja. Bra huvud, utmärkta proportioner. God hals. Ja, han är lite stor. Nej, hur lång var han? Jag tror han var 20. Det står inte. Minns du? 29. Han var 28, fadern. Kraftfullt bröstparti, goda vinklar, bra tassar ut med kroppssidan. En annan trång framåt, god fas. Ja, ja, perfekt. Nu var det bra. Ja, det fick väldigt god. Och typ samma kritik. Vilken du fick igen? Ja. Vem är det kvar då? Är det den där? Riktigt bra. Riktigt bra. Vem blev bästa hannen då? Men inte det, häng var ju öppen kast. Nej, men de hannarna. Camillas. Jaha, Elvis. Ja, jag vet inte. Den hon gick med. Ja, den ja, hon gick. Ja, hon hade två, men den andra tjejen gick med. Varigod. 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 Ja. Det var också hyfsat bra kritik. Ja, det var inte alls bra. Det var skit. Varför stryker vi oss? Jag vill ha. För du har ju två. Jo. Bra huvud, maskulin. Och vi har han också. Utmärkt uttryck. Kunde ha något bättre drive. Han tyckte han var lite slow. Ja. Det är så varg. Det är ju det. Ja. Du får ta juli också. Ja, vi ska till Vännäs i juni. Vi har juli? Ja. Juli då? Nej, ja, nu blir det avsklass snart. Men är det inte sist eller snart? Ja, det är nog snart. Ja, efter alla Havanäs. Hur gör man det? Jag vet. Men jag tänker att Freddy ska stå först på Havanäs. Sen kommer en sovel till och så en men han är bredvid. Ja. Sen ser vi. Ja, det är inte här ligger hans nycklar.
Vad är det för ägg som sitter där? Ser du, jag har med mig. Ja. Vill du ha? Undrar om den har försäljningstält med produkter? Ja, ett av tälten ser väl ut att kunna vara något sånt. Hagre har bara ett av dem. Hallå. Ja. Han var för slow. En slow gammal gubb. Det kanske han var, men jag är glad för att han är det. Han brukar vara så jävla rinnig. Han är så gammal på här. Bra huvudmaskin. Något bättre drive. Mark. Ja, ska ni vara här och göra? Ja. Tycker du? Ja. Sen är väldigt trevligt. Han är fin, pojken. Ja, det där är lilla hörda. Ja. Den här tanden sitter lös. Den håller i stärningen. Ja, men kolla till vad den är på tiden. Vi har. Tacksamheten går. Jag vet inte fan hur det har gått till. Hon har ett blåmärke på den min bil. Jag har ju som tänkt att den kanske borde lossna. Men den är inte lossnat istället. Men kolla ni sist i morgon igår. I valet. Men så vi märkte det var den förra veckan. Nej, veckan som var. Att det var ett blåmärke? Nej, veckan. Veckan som var den märkte det. Jag tänkte att det var borta nu när ni skulle här. Nej, inte jag. Det är så. Jag har inte nu på väg till utställning. Nej, då är jag med. Det går ju som helst att göra med i och med att vi inte har bilden och någon annan. Nej, precis. Nej. Det är samma med Rosie. Hon har tappat två skivor, hade missat. Jag hann ju dit eftersom att den är lös. Men vi kastrerade Rosie. Och i samband med det så har hon grejt efter den där som hon, när hon vaknade så började hon. Och slicka och ha sig. Och sen så tappade hon. Och vi fick ju kassera Louie också. Ja. Han fick ju hör i pungen. Och vi fick ju kassera honom. Och samma med han. Han också. Du var i ringen. Han måste göra någonting. Han måste göra någonting. Han stöter i på något sätt. Lägger. Men det är snart hennes tur. Ja. Vi ser vad de säger. Nej.
Ja, det är ju väldigt sällan att en sån tand inte kommer också hos en hund, eller hur? Jag får inte med fulltandet och sånt. Man ser jättemånga lugn. Ja, det är ju som ett naturligt medfött. Tror jag då. Jag hade haft en sån. Det är ju att det saknas någon pinta och grejer och någon där uppe bakom. Men... De brukar ju som sitta ihop, precis. Det är kanske fyra eller fem mer, men de har ändå en sammanhållning. Jag tycker samma ros, man ser ju klart att det är lite tomrum. Och det hade det inte varit om hon hade haft alla. Ett HP och så blev Pelle bil och Therese blev bil. Det var tre valpar. Men det var då, jag tror det var ganska bra kritik. Bra huvud i mask. Nej, det var det jag tänkte, visst var det inte. Där var du med, Tom. Mycket tilltalande val. Val med bra funktion. Feminin, tror jag. Korrekt. Och mörka ögon. Korrekt. En aning kort hals. Stram rygg, hon är som det. Är det dåligt eller bra? Stram rygg. Står lite högt bak. Bra kropp, lite öppna vinklar och som är tillräckligt steg bra färg. Trevligt. Otroligt temperament. Trevligt temperament. Trevlig tjej. Trevlig tjej. Hända. Vi hälsar på någon. Hälsa. Hon är som en fjärde där, hon är lite sorry, my mistake. Sådär. Är du vaken? Ja. Var ni här igår om servicen? I förr. Så blir det annan motsatt ännu mer. Jag var också hit. Och hit.
Jag tror att den är lite att springa. Den är uppe. Vem är det? Ja, vi gjorde nog allihop nästan. Ja. Var det var riktigt kallt. Det var överraskande att det var så fint. Det skulle ju inte, det sa de. Och den här hade man jämfört härifrån. Och så Lager var någon här med drönare. Ja, jag såg inte någon. Det kommer mycket sådana grejer. Ja. Nej, det hade varit dåligt väder. Och så vill han inte. Det gäller att kunna flyga så man inte kraschar någonstans. Ni kan inte. Han vill ha. Vi var ju. Han är ju showig. Oj, jo. Se. Här ska vi ut mot. Ja, han borde ju vara det med alla hans titlar. Men varit ni inne med någon annan? Var ni med någon annan? Hur gick det för han? Ja, men så bra. Ja, ja. Okej. Jo. Nej, men jag tänkte att hon är beredd. Hur är detta? Det är premiär. Oj, oj, jag får hålla tummen. Ja, det är helt jobb. Vi får se vad hon säger. Jo, det blir bra. Oj. Det gick ju då bra. Det är lite annat. Hur långa mortar kan han ha?
Kolla. Jag ställde sist med honom, vi är ju våra äldsta hund, som Rova. Ja. Oj, nu smutsar du ner mig. Men han är ju duktig på det. Han är ju lärare på det. Jaha, ja. Kanske jag tar den istället för att ha fast under. Jo, det är fint. Men hon är bättre bara du. Jag är min råd. Jag byter. Jag dör nu. Behöver ni min hjälp? Nej, gå och fixa du. Thank you.
Tjenare Håkan. Det var så här fint här. Det var svinkallt. Det var länge sedan. Jo, verkligen. Då får vi säga grattis. Ja, är det den svarta skönheten? Men har någonting ännu snyggare. Men hon är vit. Hon är vit. Hon är vit. Hon är Jag kan ställa det. Jag menar, jag bor i Drängsmark sen på ett halvt år tillbaka. Så det var väldigt nära till jobbet. Sprang hem på lunch och smängde ut hundarna. Käkade någonting snabbt och så tillbaka. 29 minuter ungefär. Ja, men det är absolut det bästa. Jag hade faktiskt ungefär lika nära på något sätt. Ja. Även om jag får vara rum. Ja. Juniortikarna. Men det var ju 45. Jo, nu var det man. Då var det bara med om det är det. Jo. Eller bättre. Jo, 80. Jag vill bara påminna om att nu är det varmt och skönt väder. 40-40. Och då vill vi gärna att ni kastar ett öga så att ni inte har hundar som ligger i varma bilar och mår dåligt. Och kontrollera även tälten, är ni snälla. För vi har fått in några stycken som har tagit sig att det ligger hundar i tälten och inte har hundar. Thank you.
Det där är en öppen pizza. Det kanske var pizza. Det var stor. Ja, det kan ju kika. Man vet. Thank you.
Vad är det här? Gick det bra för brudarna, Helena? Gick det bra för flickorna? Jo, ena fick i alla fall excellent och den andra fick traverifrån. Ja, ja. Ja. De gick då väldigt fint båda. Men hon nystade, säger Ylva, den andra. Jaha. Ja, då är det så. Det är en träning. Men det är en träning som hon var duktiga. När de går så där. Ja, det hoppas han ska få sart idag så jag kan kastrera. Kastrera? Ja, jag väntar bara på det. Jag är så jävla leds. Jo, det här ja. Rätt åt dig. Åt mig ja. Du ska inte tänka så. Aha. Det är lite tjuvhörningar och pissande. Det är jobbigt att ha. Ja, du. Men är det med? Jag tänkte ta han och sonen samtidigt. Men då behöver du inte ha han till champion. Ja, men jag vill ju. Varför? Fan, vi kom en bit på väg. Ja, men det är som att då har du ju som snäppt bort då. Vadå? Du kastrerar han. Ja. Det är en champion i alla fall. Det är ju inte för att styla hos brudarna jag gjorde. Nej. Jag får styla för morsan. Slå henne. Med själv alltså. Jo. Vi ser varför vi har den stora kammen här. Nej. Jo, så det är ju i vägen. Ja. Det är så det. Utställningsplatta, Anna-Lena ska säga. Det var ett stort som jag var med. Det var en robot.
Det här tror jag kan passa ut. Det här är ett litet foto. Det här är ett litet foto. Ska jag måste ploppa en jacka? Ja, är det för, ja, det måste. Är det final nu då? Det var ja, Pelle kan du inte. Ja, det är bara resten. Det jag vet faktiskt inte. Skamliga förslag. Pelle, vad är det för klass det här? Är det? Unghund. Ja. Visst är det så att i AS-klassen så måste han ta sig kvar på resten för att matcha oss? Jag tror det. Gör du det? Alternativt ha något rosa. Han, du är med, han inte du, ha något rosa. Du är med i samma. Rosa eller inte någon annan. Ja. Ja, men du får ha rosa eller så får du ta. Du kan få låna en sån där i storlek 32. Ja, men det blir bra. Och gå så här då. Men jag ser ut som en lodis. Ni är så finklädd. Jaja. Jaja, så är det med dig. Helena. Ja. Minus 18. Minus 18. Okej. Okay. Bra gjort. Bra gjort. Jag måste också ha. Det är därför jag tycker att jag kan klä av dig. Det är inget päls kvar här. Här jag tror jag ska lämna in den här till sin kamera då. Eller inte vara med. Nej, jag har. Ja, i och för sig. Vänta på sig. Ja. De kommer att fråga. Hej, hej. Thank you.
Jo, det vill han ha. Så stort som möjligt. Eller du kan sätta av det här så ser det extra roligt ut. Gud, jag, jag har ju tvungen att åka på pilgrimsställning. Ja, du sa ju det. Ja. Det blev ju nästa hoppsfyra. Det var bra. Det gjorde ju inte helt fel. Är det något? När jag läste kritiken också. Den var bra. Ja. Det enda hon hade anmärkt på. Ja, vad vill du ha? Ja, den. Hon tyckte han hade lite för mycket läppar just. Det kan inte du göra så mycket. De har kommit sen, de har kommit upp till bilden om 4 veckor. Ja. Eller? Jo, men det är shit happens. De växer på. Jag petar på någonting annat. Det Ja,
Niin joo, että tavallaan se ponnistelu ja sitten semmoinen. No mutta se on ollut ehkä parempi sitten, se oli nopea ja iloisena just, että jes, nyt on tullut. Meikä lähtee. Niin. Minkä ikäinen se eli? Se oli 8 vuotta. Niin. Ei nyt mikään ihan, niin. Mietin, siinä on vaan miten ne oli ne päivät. Joo, mutta se oli siellä aika... Olisiko se joku 20. jo, jos jotain tämmöistä? Mä olen katsoin nyt tälläkin hetkellä, mä olen tammikuusta saakka virkavapaa. Kevät puolen. Vähän veikka, mutta... Käytännössä tarkoittaa, että pitäisi ottaa torstai pitäisi. Ja sitten jos minun tänne vielä näyttänyt, kyllä me sen Erian kanssa mietittiin, että se käytännössä tarkoittaa sunnuntai, jos sieltä ajaisi sinua. Thank you.
Vänta när man inte har någon kondition. Det är gott. Hur är det med din? Håll in. Vad säger du? Ja, det blir jättebra. Men du är säker, du vet först när de ska höra. Nej, vi kan väl bara hojta typ, nu är det snart din tur. Jajamän. Jag tänkte att jag måste sätta sig här så att jag får se. Alltså han är så lång och skön när man tar den. Helt lång. Vacker boj. Snygg. Mysig. Men precis som man på ryggen och solen och så håller den och knallar. Han blir hemskt gärna bara. Ja. Jag vill ha det. Jag vill ha det.
där. Men vet du, Ulla och Hockey, vet du, jag har jättesvår ut. Alltså jag ser inte. Jag ser inte. Jag får riktigt ut där. Vad fick de då? Jo, Hockey ska in igen. Ja, så på den vägen. Ja,
Elena, jag flyttar mig för att jag får skugga. Klok kvinna. Det är samma som att du ska in på mig i alla fall. Har du koll med det här eller slutkampen? Nej.
Det är väl kvar någon gille än. Öppen. Är inte här öppet tikarna? Jo, det är öppet tikar. Ja. Har de ett gott lag i rum? Va? Har de ett gott rum alla? Ja. Jo, men de enskilda är ska tända upp till 49. Ja. Det är Vega som är på bordet. Det är tre till efter Annika. Två till, för en var ju en är här. Ja. Ja, du är 32 får du ta nu, Heidi. Nej, jag tog 40. Jo. Ja, det är inte så att han är Det är det här då? Det är det här. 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 Det
gubbe. Ja, det. Hon kommer här igen. Ja, då blev det tre excellent. Annars brukar de ju bara ha det. Ja, men han sa att de är lite mer fantastiska röst. Vet du vad det står på skottet? Hon är hon var ju smal, men hon var 80 år. Vänta, säger hon. Jo, den kommer. Jag har Anna. Jo, excellent. Ja, oplacerad. Ja, just det. Blev två VG och tre excellent i den här gruppen. Det blev väl bra. Grattis, Helena. Så vann hon. Vann du? Ja. Grattis! Grattis! Jag, inte om. Jag hinner inte med riktigt. Det sitter man. Herregud. Vad? Vad sa du? Fråga. Annars får du inget svar. Gå närmare. Ja, det var kul. Grattis. Jag tror det. Ja, men det är inga var nervös över vi åker landet. Ja, ja. Nej, det är inga rosa. Ja, men jag är ingen kavaj. Jag är ingen kavaj. Jag är ingen kavaj. Men är väl allt kallt det där. Kan jag sätta på? Ja, jag har en kavaj i bilen. Jag måste kolla vad det är för domare. Nej, det beror det.
Men vi har flera uppfödare och avsnappar. Ska ni igen kanske? Ja, det var det. Jag har lite mer. Jag har lika. Jag har lika. Stanna och. 30 över mätt höjd för det. Tack så mycket. Varsågod. Hej, krediter. Kom igen. 42. Den låg längst upp. Ja, vilken tur. Bra, snabbt. Tack. Det är bara vatten. Ja, men antingen eller. En del har ju varit stilt. Ja. Det har ju regnat. Alltså som vanligt. Titta här Pelle. Så läckra vårt tal. Så helt långt. Jo. Men jag kan... Ja. Och så kan jag ha... Hållit upp lite här. Det kanske var kul. Men han är ju ändå inte bra. Jag tror vi fick det här. Jag tror det. Ja, jag visst eller då bispysen. Bispysen. Vi kallar han snyggpysen. Det är du gammal som har sagt. Ja, det är du. Och nu säger vi också. Lilla Märta är ju mamma till den här. Är det här? Är det här? Kolla lite. Ja, men det är ju hennes mamma. Det är ju inte släkt med Ebbe. Nej, precis. Det blir en barn. Han behöver små tjejer. Ja, men hon är 4,6 gram. Hon är inte stor. Men värdig. Ja. Är det champinjonerna då? Ja. Eller, det måste vara veteraner. Veteranerna. Den vann champion. Gissa. Ja. Yeah.
jag tycka är lite. Oftast är de för feta. Det har varit åt ena eller andra hållet. Det har varit åt ena eller andra hållet i det här. Ja. Om henne sa det. Nej. Bara en tankelogisk del. Vad fan är det som föddes? Eller flygspråk, jag hinner se, men jag tror att det var en gen. Mm-hmm. Ja. För lågt och kompakt. Hon är nog Ja. Men det är väldigt bra. Håller matte på mig. Jag tycker han var så stor i arslet idag. Ser du? Kolla god, stor, den här uppe. Ja. Där. Men jag såg den nu när det flög upp. Jo, längtar bara. Jo. Själv känner man sig orra. Man är så snill. Inom skogen i morgon. Sen har jag bara grånända. Det är bara sand. Sand är det. Men... Ja, jo. Det fastnar inte så mycket, men det värsta det är vindlaven. Den är torr. Det är som koraller. Alltså den är kardborrig helst. Det är fruktansvärt. Sanden åker av. Sanden åker av, men de har som ett gråta. Men spelar roll. Det har man på Kinsborg att säga. Nej, men just laven. Det är det som något grått äckligt här, såna. Jo. Nej. Utan det är som en korall. Så det är som en skelett. Har du lagkattarna? Ja, men det är klokt. Kittar ljuset. Jaha, okej. Går nästan lite full. Men jag har sett alla i hagen ute och så plockar jag fram. Det är en ren bara. Många har det. Sex. Åh, fyra vuxna med lång päls. Kör man nu. Hulda och Hobbit har kommit på en kraftig hund. Kommer de här klassiska skorna i armhålen. Hon har ju helt nyligen sett åt på massor av hållet på. Mm. Det är ju samma ålder. Nej. Nej, men den svarta tänkte jag. Den svarta hon har sju månader, ja. Men de har ju inte. Och det har ju inte den vita heller. Skönt. Ja. Men har vi havet ingen mot det? Mm. Ingenting. Den svarta, hon är... Hon var som släthår i den här bilden, så vill man köpa den och reagera på släp. Hon fanns ju sovivarmar, hon har ju helt enkelt. Och jag är ju glad att hon inte ser sovivarmar. Nej, alltså den här då, så provar han någonting. Lite grann. Ja. Det är väl inte hela byn, då kan man ju sitta där. Men alltså
jag bad ju att kamma här noga för en vecka så gjorde jag det igår. Ja, nu blir det ju som alltså, det blir som sånt här, det blir så fulla kammar ja. Med rull i alla fall. Men det ska ju vara. Ja. Men då är det ganska tätt. Ja, okej. Men då tar den väl bra, kan jag tänka mig. Men du ser, Helio har ju inte heller. Nej. Var det Myra igen? Nej, det är lite bra. Va? Ja, jag tyckte de ser likadan ut. Jo. Andra sunda. Kom då hit. Det här är väl en kräm? Ja, det är det. Det är det. Sen blir bästa tid och så blir vi och så kommer av ett glas. Och sen är det dags för hamburgare. Jo. Hör du, berätta din plan till Anna om hur de skulle stå på. Ja, men den har jag hört, tror jag. Ja. Vad sa vi? Eddie? Nej. Håkan. Håkan. Myra. Hon. Jaha, hon. Ja, Myra ser mycket tunnare. Ja, hon ja. Fast hon. Hon är nog lägre. Den, och så Hailey. Den, Hailey och så Myra. Vi provar så. Mm. Och så Bippi. Om det behövs. Mm. Men när hon stod där borta såg hon mycket större ut och hon lite mera päls. Jag tror det är den resligare. Jo, ta målstekan och så säger han på huvudhögen. Jag säger hon är med 25 på gånger. Ja. En sista rut. Vad trodde han då? Ja, filmarna som huvudhögen där säger Kristina. Tycker de som hög ut eller? Nej, men vad heter det? Kristina. Silla. När de har att titta på valvarna. Ja. De tycker de ser hög ut. Men sen när jag satt upp på bordet. Det är faktiskt mycket. Ja, men ställ upp och se det. Men ser hon väl hög ut? Nej, men då hade de ju ullen så att det var så mycket päls. Ja. Men inte de ser lågställd ut heller. Du har vågen här. Vi är så dålig på sånt här. Jag kan ingenting om annat. Jo. Ja. Det har ju gått en kurs. Ja, men oj. Vad den sa mycket. Han är ju anatomilärare. Ja. Jaha. Camillas dag idag. Det är nog Bea, tror jag. Jag vet inte. Den första. Ja, men det är ju Bea och Esme. Och de ser likadana ut. Jag vet inte vem som är det. Vadå irre? Men här känner jag ju. Jag har ju hunnit sola på mig. Vi var köpte lite kanske utan den där lite morgon. Ylva, vi var köpte typ allt shampoo på 25:an. Vi lämnade en liten flaska ifall någon behövde. Och gjorde en dunk, men då blev vi tredubbla priset. Alltså när man köper små. Ja, det var inte den röda kvar. Jo, den röda. Det var den vi köpte upp. Ja, men var inte det på dunk? Det fanns bara små flaskor. Vad var det för? Vad var det? All systems eliminated. Jaha. Det är ett helvete att jag inte går på tak på den. Jag ska kolla min helgen. Gör det. Hon är trött. Jag ska vilja prova den här tampen. Ja, men vad heter det? Supercleaning. Ja, det hade de slut. Om han kursar så hoppas jag att någon annan börjar sälja. Kan inte du göra det? Nej, jag ska inte dra igång. Alltså jag kan göra det, men jag vet inte hur fan man ska gå tillväga på råd. Det är väl amerikanskt? Jo.
Laserlight. Det brukar kosta så förbannat. Är inte Österrike? Ja, Laserlight var det. Jag tror det var italienskt, men det är ju amerikanskt. Ja. Det är amerikanskt. För det vet jag. Det vet jag Maja. För då jag mejlar Laserlight står det Austria. Laserlight? Ja. Ja, men nu är det Ålsyster. Jaha, ja. Okej. Okay. Jag har ju företag. Har du det? Inom? Ja, hästar. Ja, det spelar ju ingen roll va? Det gäller bara att ha företag. Ja, precis. Gör det. Jag ska höra med brorsan hur det är det där. Alltså, för jag tror det är svidigt. Ja, men det kan ju inte vara svidigt när man säljer för de priserna. För de är ju jättedyra. För 550 tror jag för ett gram och vi lekte idag. Du har ju några starka abonnenter i alla fall. Eller hur Tom? Ja. Men det gäller ju på lite rullians på det. Ja, det är ju det. Men då får man ju gå ut något sätt. Men vi får väl se vad som händer med Pelle. Ja, hur var det för Pelle? Då kom man igång eller hur blir det? Vi vet inte. Är det någon som får sina grejer? Nej. Nej, jag har Helena på inte heller. Oj vad många sekon han hade. Nej, det är ju trist att han inte fixar det där. Man kanske har ställt sig så att han inte tar det. Ja, men då blir vi bara i kontakt med honom. Då ska han ju skicka grejer. Ja, nu händer det grejer. Inom en vecka har ni grejerna. Det här är väl då en månad. Jo, men du får ringa till oss och säga, vi kommer ner och hämtar dem. För man blir bara ledsen, jag vill inte ha med sådana att göra. Ja, det, man vill ju ha chans. Men du hade inte betalat. Nej. Det skulle jag aldrig göra i transporten här. Nej, jag kör alltid på faktura. Lana är bra. Ja, men det har ju inte. Nej, men jag tar det igen. Jag köpte ju Laserlight av en. Jag fick, men det var det på Svea tror jag. Ja, jo. Jag fick ju fakturan mycket långt före jag fick halsen. Så jag ringde till honom och sa, hur ska jag göra? Nej, jag alltså de vill ha betalt och jag har inte fått grejer. Jag betalar inte för en annan grejerna. Ibland kan man ju ta, ja men man betalar efter, ja, leverans. På först då. Men det står ju ändå ett slutdatum när fakturan kommer. Jo men har den inte kommit så får du ju ringa de som har skrivit ut. Skicka fakturan, så får de ju hålla på den, det är säga. Där är ju planen bra, då går du bara igenom en lucka att vi har fått grejer. Och jag har aldrig fått det här. Det var ju min sak att ta kontakt med dem, bara ens jag skrev i planen. En black and tan, det var länge som man såg. Så blir det bra saker. De som skickar grejerna skickar ju också fakturan i samma väg. Som du tar från en som inte har. Och många hammar också. Och lite juniorer och lite juniorer. Ja. Va? Det är ju en helhet. Nej, hon blev kvar. Bra. Så god. Oj, så fick hon. Bra. Hej, jag heter Elias. Hej, det är så bra att bli av. Det är ett ådra minne här. Ja, jag har det. Jag fick ju många reservsärk på sin kille ut som helst när jag smittade honom idag. Happy hej! Du är så trist. Vad härligt. Härligt var
betala. Är det hans andra sätt då? Ja, jo. Jag tror det. Hon fick ju något, vad heter hon i Finland? Och fick ja, men hon har ju i Sverige. Har hon inte två i Sverige? Jag vet. Oj. Grattis Elena. Grattis. Grattis. Vart är andra särtet? Är det hennes tredje? Tredje? Oh. Hon är champion idag. Nej, hon är inte två. Nej, nej, nej. Ja, ja. Just det. Det var därför. Men det är Helena som sköter mig. Ja. Jo, men det ser man. Ja, är det bil? Det är inte så.
Jag går inte. Vem är det här då? Rikta mig här. Anna, vill ni ha hjälp? Hulda. Jag smittar bara igen. Thank you.
Vad är det?
Vad säger du? Jo, jag säger ingenting. Nu är hoppan, vad är hoppan inne för någonting nu då? Jag har avelsgrupp. Och födargrupp. Det är han då, med fin koppling. Hörde, men vad är det nu då? Är det sen då? Alltså, jag är så faller det i vissa. Ja. Och visst, man kan inte vara kul. Man måste hålla med hoppan om det ska vara kul. Men jag vet inte om det är. Nu ska du få gå till den. Vadå? Det var ju bra. Man kan ju inte byta grupp kombo i det här är ju eller hur? Nej, det går ju. Det får det komma med sig. Nej, han är inne nu i uppföljningsgrupp. Ja. Lilla gumman, de hackar på dig. Nej, det gjorde de i. De hackar i. Ja, han har ju sagt att han har sagt att de är en tanke lågställd. Jag satt en svans på Då hamnar ni ju så här. Då ska vi ta den i vart i vården. Ja, nej, precis. Ja, ja. Det kommer kanske från skolan. Cameo var lite. Så där handlar om 15-16 år sedan. I vissan. En del hade poppat, men jag hade havarjkjol. Nu ska du få. Gick det bra för er här? Jo, jag vann. Hon vann också. Ja. Se där, kaching. Vad roligt.